en båt, vet ni det? Ursäkta mig. Det är ett militärt fartyg. Nej, det är privat. Ja, ja. Det ser lite grått ut. Det är det. Jag trodde det var militärt. Nej, det är privat. Men vad är det för flagga där? Caymanöarna. Va? Caymanöarna. Cayman? Ja, Cayman Islands. Cayman Islands. Var ligger de? Karibien. Karibien, okej. Okay. Det har jag varit. Okej, okay. Ja, det är bra.
fast i flash. Gracias.